Nu ska vi prata om tröghetsmoment och hur man kan använda Steiners sats vid beräkning av tröghetsmoment. Steiners sats, vilket även går under namnet parallellaxelteoremet, används för att förflytta en kropps tröghetsmoment från en axel genom tyngdpunkten till en axel parallell med denna. Om vi tar en bild på det hela. Så tänker vi oss att vi har ett föremål som roterar kring sin egen tyngdpunkt. Men vi vill istället att den ska rotera kring en rotationsaxel som blir för avståndet d ifrån tyngdpunkten. Exempelvis, om vi har en stav och så har vi då en rotationsaxel precis i tyngdpunkten. Då roterar den kring den rotationsaxeln. Men då vill vi hellre flytta rotationsaxeln till dess ena ände så att den roterar kring den ena änden. Då kan man använda Steiners sats. Och Steiners sats utgår på följande sätt. Tröghetsmomentet vid d är lika med tröghetsmomentet vid tyngdpunkten plus m gånger d i kvadrat. Där då ITP är tröghetsmoment vid rotation runt tyngdpunkten. Och ID är tröghetsmoment för en parallell axel på avståndet d från tyngdpunkten. Vi tar ett exempel för att se hur man kan använda Steiners sats. En stav med längden L och massan M roterar kring sin tyngdpunkt. Bestäm tröghetsmomentet för staven. Det innebär att vi har en stav med en tyngdpunkt och den roterar kring den. Men vi vill hellre flytta ut rotationsaxeln till ena änden. Så låt staven rotera kring en parallell axel vid stavens ena ände, vilket ger då att avståndet d är l delat på 2. Varför vill du göra det? Jo, för tröghetsmoment för en stav som roterar kring sin ena ände vet vi är massan multiplicerad med stavens längd i kvadrat delat på 3. Så det kallar vi då för id. Och då har vi att Steiners sats ger att id är lika med itp plus md i kvadrat. Och id vet vi. Och avståndet från tyngdpunkten ut till vår nya rotationsaxel, ja det vet vi också. Så vi löser ut tröghetsmomentet kring när den roterar kring tyngdpunkten. Vilket blir då tröghetsmomentet när den roterar kring sin ena ände i det här fallet. Som är då massan multiplicerat med längden i kvadrat delat på 3. Det ska vi ta minus m och d i kvadrat. D i kvadrat. Då blir det l delat på 2. Alltihopa i kvadrat. Då får vi m multiplicerat med l i kvadrat delat på 4. Och räknar vi ut det här så blir det m multiplicerat med l i kvadrat delat på 12. Så tröghetsmomentet är då m gånger l i kvadrat delat på 12. Så nu har vi fått fram tröghetsmomentet när en stav med längden l och massan m roterar kring sin tyngdpunkt. Och vi visste sedan tidigare tröghetsmomentet för stavar när det roterar kring sin ena ände. Det är ett exempel på hur man kan använda Steiners sats.